Hej! Nu sitter jag här i ateljén på Hallands konstmuseum igen. För ungefär ett år sedan så satt jag här och gjorde påskbrev. Så det vet ni ju redan hur man gör. Och nu så är det ju påsk alldeles snart igen. Så jag tänkte idag så ska vi göra lite dekorationer till påskriset. Och jag har fått sällskap av självaste påskharen här idag också. Så det är lite högtidligt. Ibland har man haft fredagsmys och kanske ätit tacos. Hos mig i alla fall. Då brukar det kunna bli en sån här över. Jag brukar värma tortillabröden i ugnen. Den kan man ju använda. Det kan kanske också vara någon lite mindre bit som har suttit på en burk som saknar lock eller sådär. Vi kan börja med det lilla. Jag tänkte att vi skulle göra ett ägg. Alltså hänga i påskriset. Så det är jätteenkelt. Den formar sig lätt den här. Konstigare än så var det faktiskt inte. Här har vi ett ägg. Jag tycker att det glittrar ganska fint och blir en fin ojämn yta. Lite grann som en kotte faktiskt också. Men i alla fall. Ja. Det här var ja, så kan det också gå att ljuset helt plötsligt försvinner. Nu har vi fått tillbaka ljuset och jag sitter här med det lilla ägget. Vi fortsätter där vi slutade. Man ska skapa någonting nu så vi kan hänga upp det här lilla ägget i påskriset. Och då har jag en liten tunn ståltråd här. Jag tror att den kallas för elefanttråd eller något sånt. Men det går rätt bra med vilken ståltråd som helst. Man kan säkert använda nål och tråd också, men det är ju väldigt mycket enklare det här. Tycker jag passar mig i alla fall eftersom det är enkelt och bra. Och sen så ska du ju kan ta klippa av den lite, var lite väl stor. Ja. På det ägget som redan hänger här så har jag pimpat det lite extra också med en liten rosett av sånt här. Vanligt paketsnöre som man ofta kanske har lite grann kvar hemma efter jul. Så. Jag tänkte faktiskt också att vi ska ta den stora biten aluminiumfolie nu och försöka göra något lite mer avancerat än en äggform. Vad kan passa till påsk? En påskhare kanske. Den har två ganska långa smala öron och ett litet huvud och en kropp. Det blir en disco-påskhare nästan när det glittrar så fint i den. Någon slags armar. Sen tänker jag att den här den är ganska stor den här haren för att taco tortilla är ju ganska stora. Kan man antyda lite armar om man vill. Kanske den har en liten mage här i mitten. Den här hade jag nog behövt kanske jobba vidare lite mer på, men som vanligt, precis som tv-kockarna, så har jag ju gjort en färdig innan. Och den blev så här. Och då har jag satt små vanliga knappnålar som jag lite burdust har tryckt in i huvudet på den lilla haren till ögon. Och så har den också fått en liten rosett. Så den kan ju sitta där. Ja. Apropå att jag sätter den där så ska vi faktiskt fortsätta. För att det kan ju vara trevligt med ett annat typ av pynt också. Och då tänkte jag att fjädrar brukar man ju ha i påskriset. Kan man ju köpa färdiga sådana här. Eller så kan man göra själv. Jag gör dem i kaffefilter. Men det går bra med ett vanligt papper också som man viker dubbelt. Kaffefiltret är ju liksom redan dubbelt och här finns det en kant där det hålls ihop. Så jag tänker att jag behöver en sax. Ett ögonblick, jag ska hämta en sax. Den hade kommit på lite villovägar. Så vi börjar med att klippa en grundform till fjädern. Och längst ner här behöver den ju ha som en liten skälk eller vad man ska säga.
inte allt för smalt, för det ska bli det vi hänger upp den i. Och sen är ju fjädern lite, ja, lite grann som ett smalt löv. Och det blir ju helt symmetriskt nu då, eftersom vi viker ut det här sen. Det behöver vi inte göra ännu, utan nu ska vi klippa smala remsor. Och klipp inte rakt igenom, utan lämna lite grann så vi kan vika ut den sen. Många tunna gör jag nu, men det kan man prova sig fram vilket man tycker blir bäst. Så, sen ska man veckla ut den här. Det är nog lite enklare att göra detta med vanligt papper, men jag tycker att det är lite fint med kaffefiltret för att det är tunt och lite skit, ungefär som riktiga fjädrar. Kanske mer som ett blad det här. Nu så ska jag springa iväg och hämta en pensel som även den har fått ben. Här var den. Man kan ju såklart ha vita fjädrar, men jag tycker det är roligt med lite färg i påskriset. Och jag tycker gult är ju påskfärgen, så jag tar gult. Jag tycker dessutom att det är väldigt fint med gult. Lite vanlig vattenfärg. Och så målar jag den här. Och gör man detta på kaffefilter så behöver man faktiskt inte måla på båda sidorna, för det är så tunt så det suger upp färg rakt igenom. Men nu är det så att den här behöver torka ett tag, eftersom pappret suger ganska mycket så tar det ett litet tag. Så den får ligga och torka, och jag tror inte vi har tid att vänta på det. Utan jag tänker att vi ser, här är det en som jag gjorde innan, ungefär så här kan det bli, och man kan ju ta massa olika färger om man vill och prova sig fram. Men nu är det faktiskt brått. Jag måste ju ila iväg till Blåkulla. Ska du följa med också? Ja. Bra. Då så. Tar jag nu min kvast och sticker. Ät ägg så får du skägg.